Okay, come on. How about this? Yeah, It's perfect. it's beautiful. It looks like a butt explosion. No, butt lotion. It's What? butt lotion. Shut up. It's like lotion, but for your butt. You're perfect advice. Ah, fuck! Så här sättet. Okej. Här hörde mamma. Yes, sir. Ja, jag har alltid försökt inera. No, man! Chili, så. Dixie. Levi. Living dangerous. Vad är det? Living dangerous. Live on the edge. Yes, sir. Yes, sir. Det är så ovänligt till kvinnan som säger det där. Living on the edge. Yes, sir. Holy. Fuck Batman. Ja men, du också där! Keep on. Åh nej, inte Rixie. Rixie och Trixie. Levi. Kort här för fest! Jag var inte helt av grejen. Yes, sir. Det är också bara en riktigt av lorsstol som kappas om man kommer ut i Levi och Ja. Basically. Ah, shit, där var det. Vart då jag? Yes, sir. Då är det. Yes, sir. Helvete Andrias. Fucking hey man. Mamma tar inte You can still stand each other, man. Gabberman! Gabba bara till mamma nu. Yes, sir. Början. Levi, där ger vi upp. I live dangerous, Simon. Ni tittar pussy i saker som nu. Yes, sir. You're fucking Spider-Man, okay? Nej. You should come out with babe. Yes, sir. Du pattar man. Yes, sir. No, not this again. Det där är Gatteman som man dör. Gatteman tror nej. Nej. No! It's your pixie! Vad fan är det som smärter? Nej. Touch, on the move. Yeah, babe. Oh shit. Get out of my net. Hvordan? Det är så dangerous. Fuck you, Andreas. Yes, sir. Och först vill jag ställa på oss, Jakob. Ja? Ja. What? Vad ska det se till Ja, saker? det största banan ordentligt som du vet ordentliga till som man inte luckar banan. Man kan säga på airstrikes. Japp. Hello. Hello? Ja. Creepy motherfucker. Huh? Creepy. Fire. Yours. Ast 2004, Andreas. Ja. Ast 2004. Just you wait. Jag är så löje fan. Ah shit!
Nu kommer Det det där är vapen! vi har så fucking gott väl fyra. Gå fan. I raskaver, det är inte för ett mer än. Reinforcements have arrived. Ja, alltså... Ja. Alltså, vi får något dinosaurer över det. Fire! Oh, ja. Wow! Ah, hej Palma Glia, listen to. Ja. Kan jag inte syna, Levi? Kan jag klicka här? Klara. Tack. Jag klarar Tack. på Bob. Jag tar inte vänta. Ach, du ska börja läsa en gång. Nu kommer det vapen! I screwed myself over. Jag vet inte hur snäck vi har på innan är det inte. Fuck it. Ta det väck. Sayonara. För öxamål. Jag kan ju bara köra detta spelet. Reinforcements have arrived. Resten vi säger den här, Andrias. Säger? Ja, bara inte där. Inte. Evil bitch fled. Och inte döj. Damn. Hur ska det vara Andrias i Asletan som fucking death anyway? Alltså, det är rätt. Det är rätt. Jag säger det. Jag säger det här, jag inte. I told you can't come over, man. I live it too dangerously, man. No! Jag inte teach Lucas on ett. Han liker det. Yes, sir. Shit. Ett Hör du? Sprick för fucking band. Ja. Hoppa bara. Goody. Desperado. Enter, mister. Får jag fiska? Silver Fox. Silver Fox. Yes, come to this. Oh, nej! Du drar inte igång där ute. Royal flusha där. Vad är du gang i? För kvar danskare? Är det? Skit i danskare. Visst. Så ja, nu kommer det vapen. Nej, vi satsar. Stolpa säger. Hide and shame. Här får vi in a fucking six breed. Yes, sir. Simon. Yes, för folk så han är ute i träning. Shut babe. Shut babe, nej. Fuck babe. Shut babe! Fire! Okej. Det är okej. Två däck, jag tror det var där. Eller okej, det var där och kör där. Nu kan du köra babe. Och, perfekt då. Vad gör det? Fucking flood ner. Nu kommer det vapen. Babe is coming for you.
Please do, baby. Shut up. Just do come for me. Oh no! Pew pew! Next time you're mine. Reinforcements have arrived. You know what, Símun? Shut up. Still serious. Airstrike and Come here, death big bird. cage bana. You should go get those matter. More like not. Du kan live. You had it coming. More like Nicolas Cage. Nicolas Cage match. Fuck live. You deserve it. Dåligt, vi kör med grabbar. That's perfect. Screw life. Screw destiny. Kan vara mob bomb för nigga. Huh? Mob bomb og springa. Broke han og fint out det. Jeg vet ikke hva det er. Det er bare noen vanlige. Det var också mega cool. Att det är jävla cheap, Símun. Jag köpte det så då. Too late. Hashtag worth. Så Levi, du kan göra. Kvar är superior babe här. Oh. Oh Ska no. mappa. Jeg vet ikke hva fuck det er. Men tror ni en greasy? Kan passa. Fuck. Oh, mold bomb. That explains it. I don't deserve life. Ja, men han givet det, jeg fortjener ikke. Levi, hvor sokker vi sånn jeg? Jeg glemte alt om babe. Hva fuck skjer det? Hvordan? Ikke babe? Det er fantastisk. I don't remember that shit. Shit. Bam! Kabam! Kablamo! Spam. Oh, cheap! Oh! No! Why are you doing this? Aslalak! Allt är två Vad är det gang i? Okej. Okej, nu nöjes jag att ta skott härifrån. Shit! What the fuck, man? Yeah! Oh my god, come on, så räknar perfekt. Montage, yay. Overkill. Screw you, Thomas. Sitter Thomas i det. Símun. You win. Baby, igång då här.